Då så, mina vänner, är det dags för lucka nummer 10 i Chile-kalendern. Och jag har fått lite synpunkter på att det inte är så jättestämningsfullt här. Så jag har försökt att dämpa belysningen en aning och ja, vi tänder adventsljusen återigen. Så, lucka nummer 10. Och lucka nummer 10 har jag lokaliserat här. Nu ska vi se. Jag lokaliserade den alldeles nyss. Här har vi den. Här har vi lucka nummer 10. Och vi ska se vad som döljer sig bakom den då. Och som vanligt är det böket att få upp den här. Nu ska vi se. Här har vi vindstyrka nummer 6. Och kulor. Återigen. Den här gången 3 stycken. Det är lite ovanligt. Normalt sett så har vi fått 2 stycken i varje sån här förpackning. Men ja, 3. Kanske innebär att man kan äta fler med samma resultat. Så ja, det är återigen någon typ av lakritstäcke runt vad jag förmodar är choklad. Men vi provar. Mm. Väldigt mycket lakrits den här gången. Måste jag säga det. Var det en sexa verkligen? Ja, det var en sexa. Det här är knappt under hälften då. Och nu kommer chilen. Den slog långt bak i gommen. Väldigt mycket chili, det är väldigt lite lakrits den här gången. Chokladen är... Man känner konsistensen, men det är inte speciellt mycket chokladsmak som liksom strålar igenom i det här. Lakritsen är mer eller mindre väck nu. Och här måste jag säga, nu biter jag lite grann igen. Det här är den perfekta. Det är lite styrka. Det är mycket lakrits. Det är mycket choklad. Det gifter sig väldigt väl. Det är inte så att det liksom tar över i gommen. Att det lägger sig på tungan eller runt om. Det är fart. Men det är ändå liksom... Vad ska man säga? Det är Usain Bolt i ultrarapid. Så kan man väl säga. Att det är... Ja, det är liksom... Det är mycket, men långsamt. Verkligen bra. Verkligen bra. Det gillar jag. Det är en av de högpoängarna hittills. Definitivt. Den här kan man äta mycket av. Så ja, lucka nummer 10. Och vi ses igen imorgon.